1105 vad säger den? Beräkna utan räknare. Okej, okay, det skriver vi där då. 1105. 1105. Så vi har A där. Vi har 3000 kronor. Subtraherar vi med 500 kronor. Så vad blir det? Vi har 1000, så vi har 500. Så man kan tänka så. Man kan tänka så att det är 2000 plus 1000 minus 500. Man kan tänka så. Men det är 2500 i alla fall. Det har du listat redan. Listat ut. B. 30 000 kronor. Nej, 30 000. Sutra här med 5000. Kronor. Det måste vara 25 000 kronor. Tänk på att du har 30 000 eller 30, kan du tänka? Minus 5, det blir 25. Men vi pratar om 1000, så vi måste sätta in 1000 också. Se. 30 000. Minus 500 bara nu. Kom ihåg att om jag har bara 1000, så har jag, om jag har 1000 minus 500, så har jag 500 till. Så det betyder jag har bara 29 500 kronor kvar. Därför har jag tagit bort 1000 från 30. Så har jag 29 000 kvar. Plus den där som är skillnaden mellan dessa två. Differensen. Okej. Okay. D. 3 000. Kronor. Subtraherar vi med 50. Så tar vi skillnaden mellan om jag har 100 istället nu. Och det har jag 50. Så vad som finns kvar här. Så har jag 2950. Alltså jag tog bort 100 från 3000. Det är 2900. Och adderar jag den som är skillnaden mellan dessa 100 och 50. Så har jag 2950.